jag vek ner mig minst 2 gånger under första gången. Ja. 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 Det är bra att om ni fattar vad jag menar. Ja, vi fattar vad du menar. Ja, ja. Höll det hela vägen. Mycket press. Mycket press. Och man bara, nej, vad fan gör jag det här verkligen? Får jag vara med om det här? Jag var helt Det var exalterad. Inte rakt i mål direkt. Nej. Nej, det var inte. Men det var ändå bra. Jag var nöjd med min insats. Sen vad hon var. Ja, men hon var erfaren sen tidigare. Oj, då. Faktiskt. Okay. Jag var också äldre. Jag var med en som var lite äldre. Aha. Okay. Det är nog smart. Ja. Så inte båda är helt så här, vad gör vi för något? Nej, men jag vill ju låtsas som att jag hade gjort det där 100 gånger tidigare. Och det gick det inte. Det var ju stora problemet. Hon bara, nej, inte där, inte där, inte där, inte där heller. Du är fel, Martin. Du är fel igen. Fortfarande fel. Oj, väldigt fel. När smalde det för dig? Berätta. Ja. Ska berätta, katastrof. Katastrof. Så dåligt. Det var sämsta jag gjort. Oj. Oj. Det var inget bra. Nyårsafton mellan 1 och 2 i gymnasiet. Ja. Såklart nyårsafton. Och lite packad eller? Ja. Blev det jobbigt? Jag kan säga så här. Ligger och myser med en tjej. Ja. In i någons förälders rum. Ja. Men festen pågår utanför. Yes. Så jag är otroligt stressad över att det kan komma in någon när som helst. Jag är inte beredd på att vi ska gå vidare, utan jag tycker lite hångel är aldrig fel. Nej. Hon tycker det här, nu ta tillfället i akt, nyårsraketen ska gå liksom. Och hon var också oskuld. Nej, det tror jag inte. Nej, okay. Jag kände inte henne jättebra. Nej. Ni hörs inte idag. Men hennes pojkvän var DJ på festen. Nej, men så att man kan säga, det du sa att det inte gick så bra, man kan säga att det här var ju liksom, hon försökte trockla med en våt nudel. För jag var så, du vet, den ska in. Den var på något sätt. Hon höll på och jag bara låg där, det här kommer aldrig gå. Det här kommer aldrig gå. Det här kommer för jag låg bara och tänkte på att snart öppnas dörren och det kom in och grabbgäng och bara Så att det gick inte som hon hade hoppats. Nej, okay, det var inga det var ingen nyårsraketer där. Nej. Det small inte av så att säga. 10, 9, 8. Nej, det var verkligen det var så jävla dåligt rakt igenom. Orkar inte höra på dig. Det lät inte så roligt. Det har gått bättre sen dess, vill jag dock påstå. Jag var 17 år. Han var 24. Ja, men då var vi ungefär, jag skulle fylla 17, så jag tycker att jag var ganska sen. Jag tycker också att jag var ganska sen. Jag tycker jag var en bra ålder. Mm. Jag var väl också 17 då, mellan 1 och 2 i gymnasiet. Mm, precis. Ja. Exakt samtidigt. Och nu står vi i samma program. Säg nu att det gick åt helvete för dig också, så är vi kvitt. Då är vi helt sammansvetsade. Det gick inte åt helvete för mig. Det var jubel och fantastiskt. Nej, det var ju inte så här det bästa som har hänt i mitt liv liksom. Men jag ångrar mig inte. Det var absolut inga så. Väntade du till honom av en anledning? Eller var det så här, nu är det dags? Ren slump egentligen. Ah, okay. Eller slump. Det var inte som att jag så här råkade ramla in i hans säng. Men det var inte så här. Men du hade haft chansen innan? Va? Du hade haft chansen innan? Eller du hade liksom sagt nej innan? Eller hur? Nej, hade jag har absolut haft chansen innan, men det har inte känts rätt. Och, okay. Och sen så kändes det rätt. Var så han äldre? Så. Ja, han var 24. Ah, okay. Ja. Men det var en fin stund skulle du säga? Ja, absolut. Och vi har ju varit vänner i många, många år efter det. Så det går ju liksom inte att ångra riktigt. Nej, jag fattar. Nej. Ah, grattis! Tack! Bäst hittills! Du har verkligen bäst hittills. Vann jag? Ja, det vann. Du tittar på Vakna med The Voice.